Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 20, om Ivar Kryger. Ivar Kryger, född 2 mars 1880 i Kalmar stadsförsamling, död 12 mars 1932 i Paris, var en svensk ingenjör företagsledare, finansman och grundare av Krygerkoncernen. Från att ursprungligen under tidigt 1900-tal ha grundat och utvecklat byggföretaget Kryger och Toll Byggnads AB med armerad betong som specialitet skapade Kryger genom expansiva investeringar och innovativa finansinstrument ett omfattande tändsticks och finansimperium som i slutet av 1920-talet kontrollerade merparten av världens hela tändsticksproduktion och en rad stora svenska industrikoncerner. Koncernens omfattande utlåning till stater under 1920-talet bidrog starkt till att kapital från främst USA finansierade en stor del av uppbyggnaden av Europa efter första världskriget. Efter börskraschen i New York 1929 började koncernen få problem. Krygers död i Paris den 12 mars 1932 utlöste den så kallade Kryger-kraschen som ledde till att holdingbolaget Kryger 12 AB och dotterbolaget International Match Corporation i USA försattes i konkurs. Sammanbrottet är en av historiens mest omfattande konkurser och fick långtgående politiska personliga och ekonomiska konsekvenser i Sverige, USA och många andra länder runt om i världen. Ivar Kryger har kallats fursten i den första globala finansstaten och var redan under sin levnad känd som tändstickskungen. Biografi. Familj. Ivar Kryger var son till Ernst Kryger- född 1852 i Kalmar och Jenny Emily Kryger född Forsman 1856 i Kalmar. Han hade fem syskon, Ingrid född 1877, Helga född 1878, Torsten född 1884, Greta född 1889 och Britta född 1891. Ivar Kryger bildade aldrig någon egen familj men levde under många år tillsammans med Ingeborg Ebert, född Hessler. De tidiga åren Ivar Kryger tog studentexamen redan vid 16 års ålder genom att läsa privat och hoppa över två årsklasser. Därefter utbildade han sig till civilingenjör på KTH i Stockholm med en kombinerad examen i maskinteknik och väg och vattenbyggnad som han var klar med vid 20 års ålder. Efter avslutad utbildning tillbringade han, med början i USA, sammanlagt sju år utomlands då han under kortare perioder, beroende på tillgången på arbetstillfällen, även var verksam i Mexiko, Sydafrika, Storbritannien och Tyskland. I Sydafrika drev han, tillsammans med en kollega han träffade i USA, Anders Jordal, en restaurang som de dock sålde efter en kort tid. Ivar gjorde också ett kort besök i Indien, som dock inte resulterade i något arbete. Han återvände flera gånger till USA, där han tillbringade den mesta tiden och i huvudsak arbetade som anställd för ett flertal olika företag som utförde konstruktions och beräkningsarbeten åt byggföretag, bland annat vid företaget The Consolidated Engineering and Construction Company och Purdy and Henderson i New York. Han kom tidigt i kontakt med den då relativt nya byggmetoden med armerad betong, enligt system Julius Kahn med bakomliggande patent, som exploaterades av företaget Trust Concrete Steel Company, där han dock aldrig var anställd. Hans matematiska begåvning som visade sig redan i småskolan blev en avgörande faktor för hans framgångar som byggnadsingenjör i Amerika. Som anställd i konsultföretaget Purdy Henderson under åren 1902 till 1903, som utförde konstruktions och beräkningsarbeten åt bland annat byggföretaget Fuller Construction Company, deltog han i uppförandet av flera skyskrapor på Manhattan i New York. Bland annat den spektakulära byggnaden Flatiron Building, i Sverige kallad Strykjärnshuset, som stod klar 1902. Med tiden blev han utsedd till chefsingenjör för flera projekt, däribland uppförandet av ett stadion och studentbostäder vid universitet i Syracuse i norra delen av delstaten New York, som byggdes under 1907. Åren utomlands, och speciellt tiden i Amerika, gav honom många viktiga erfarenheter, dels som byggnadsingenjör i praktisk verksamhet, dels i fråga om nya byggmetoder som ännu inte hade kommit till Sverige och hur amerikanskt storföretagande fungerade. Han hade även noggrant studerat hur handeln med värdepapper på börsen på Wall Street i New York gick till. Vid jultid 1907 återvände han till Sverige. Han hade då lyckats få representantskapet för Trust Concrete Steels patentskyddade karnbyggsystem- för den svenska och den tyska marknaden. Målsättningen var nu att lansera de nya byggmetoderna i Sverige och Tyskland. Byggföretaget Kryger och Toll grundas. Väl hemkommen till Sverige var Krygers avsikt från början att arbeta för det amerikanska företaget Trust Concrete Steel Company. På den svenska marknaden tillsammans med sin kusin Henrik Kryger- som arbetade på KTH inom sektionen för väg och vattenbyggnad där han var specialist inom området byggnadsteknik med armerad betong. Samtidigt hade också Paul Toll på byggfirman Kasper Höglund, som tidigare hade anlitat Henrik Kryger som konsult, vidtalats om att ingå i den nya firman. Genom ett lån beviljat av Oskar Rydbeck på Härnösands enskilda bank lyckades de bli oberoende av det amerikanska företaget vad gällde rörelsekapital i ett inledande skede. Och den 18 maj 1908 grundade Ivar och Pål byggföretaget Kryger och Toll med byggsystem enligt J. Kahn som specialitet. Henrik Kryger som insisterat på att få ingå som delägare, kom dock inte med som anställd i företaget utan skulle anlitas som konsulterande ingenjör för de mer avancerade beräkningarna. För att påtala fördelarna med den nya byggtekniken, som till en början många i Sverige var skeptiska till, höll Ivar Kryger flera föredrag hos olika byggorganisationer och skrev en stor illustrerad artikel i Teknisk Tidskrift 1908 med titeln “Erfarenheter från Nordamerika angående armerade betongkonstruktioner” som väckte stor uppmärksamhet i byggkretsar. Företagets första order var en bjälklagskonstruktion till Gullspångs Elektrokemiska AB och därefter en viadukt vid Råsunda i Solna. Orderingången steg snart kraftigt genom det stora intresse som hade väckts för de nya byggmetoderna, eftersom de avsevärt förkortade byggtiden och gav mer hållfasta byggkonstruktioner med mindre materialåtgång jämfört med konventionell byggteknik. Ivar Kryger var också oerhört noga med att alla deras projekt till varje pris skulle genomföras inom utlovad tid, helst på kortare tid än vad som avtalats med beställarna, vilket kom att bli en viktig del av företagets marknadsimage på den starkt konkurrensutsatta byggmarknaden. Byggsystemen med stålbalkar och armerad betong enligt Julius Kahns system upptogs inte i de byggnormer som gällde i Sverige runt 1908 och vid företagets inledande projekt fick man inte ritningsunderlagen godkända av myndigheterna. Man blev tvungen att anlita expertis från utlandet där byggsystemen var etablerade för att övertyga myndigheterna om att konstruktionerna uppfyllde de krav man kunde ställa. Under samma tid som Kryger och Toll drog igång sin verksamhet i Sverige grundade Kryger tillsammans med en arbetskollega från tiden i Amerika norrmannen Anders Jordal företaget Deutsche kahn gesellschaft för att exploatera kahn i Tyskland. Bankdirektör Axel Hallin, gift med Ivars syster Helga, och Oskar Rydbeck gick in som delägare i det tyska företaget där Trust Concrete Steel Company tillhandahöll ett inledande rörelsekapital. Företaget Kryger och Toll ombildades 1911 till Aktiebolaget Kryger och Toll med oförändrad verksamhetsbeskrivning. Företaget kom att medverka i flera större byggprojekt, inte minst i Stockholm där fastigheten Myrstedt och Stern, Myrstedts matthörna, i korsningen Kungsgatan-Norrlandsgatan uppförd 1909, kom att bli ett genombrott för företaget. Andra uppmärksammade projekt blev Stockholms stadion, Nordiska kompaniet, NK, Danvikshem och grundläggningen för Stockholms stadshus. Efter den komplicerade grundläggningen till Stockholms stadshus, som krävde omfattande pålningsarbeten, skrev Stadshusnämnden till Paul Toll. Citat. Sedan mellan Stadshusnämnden och Eder uppgjort kontrakt av den 18 april 1912 nu är fullgjort två månader tidigare än kontraktets stadgar, och då är ett arbete med den omfattande och delvis rätt svåra grundläggningen av nämndens kontrollant ingenjör H. Kryger fått vitsordet att vara ett i allo omsorgsfullt och fackmässigt sätt utfört, så vill stadshusnämnden härmed betyga eder sitt erkännande för det sätt ni fullgjort edert åtagande." Slut citat. Nya affärsidéer Ivar Krygers intressen kom med tiden att utvidgas till att inte bara handla om byggverksamhet. Under de inledande åren i byggbranschen fick han den uppfattningen att många fastigheter i Stockholm var klart undervärderade och heller inte förvaltades på ett optimalt sätt varför han började köpa fastigheter och tomtmark i de centrala delarna av Stockholm. Denna nya affärsidé hade också sin bakgrund i att han 1913 blev invald i styrelsen för Stockholms inteckningsgaranti AB, SIGAB, som medförde att han fick en direkt inblick i marknadsförhållandena och kunde göra en rad förmånliga förvärv av affärs och bostadsfastigheter. Detta resulterade så småningom i grundandet av fastighetsbolaget Huvudstaden 1915, med en central styrning av fastighetsförvaltning, hyressättning och nybyggnation via det egna byggbolaget. Som en konsekvens av utvidgningen av Kryger och Tolls verksamhetsområde delades företaget senare upp i en byggverksamhet genom grundandet av Kryger och Tolls Byggnads AB där Paul Toll gick in som huvudägare till 60% och verkställande direktör. Aktiebolaget Kryger och Toll under ledning av Ivar Kryger– blev ett holdingbolag med en rad vitt skilda verksamheter. Delningen av bolaget skedde dock först efter att Kryger hade grundat Svenska Tändsticksaktiebolaget 1917. Ivar Krygers inträde i bankvärlden Ivar Kryger kom tidigt in i bankvärlden, där Oscar Rydbeck blev en centralfigur under lång tid i Ivar Krygers företagsbyggande. När Sveriges privata centralbank grundades i januari 1912 valdes han in i styrelsen genom en rekommendation av Oskar Rydbeck, som i en dagboksanteckning skrev, citat, ”Dessutom hade jag föreslagit den unge, driftige ingenjören Ivar Kryger att inväljas i styrelsen”. Slut, Tändsticks och finansimperium när familjen Krygers egna tändsticksfabriker i Kalmar, Fredriksdal och Mönsterås under ledning av Ernst Kryger och Fredrik Kryger i början av 1912 fick finansiella svårigheter, liksom många andra företag i tändsticksbranschen vid den tiden, blev han rekommenderad av Oskar Rydbeck att ombilda dessa till ett aktiebolag för att få in mer kapital, varvid aktiebolag Kalmar Mönsterås tändsticksfabrik grundades i maj 1912. Huvuddelen av aktiekapitalet tecknades av hans far, Ernst Kryger och farbrodern Fredrik Kryger. Ivar ingick i styrelsen och hans bror Torsten Kryger utsågs till verkställande direktör. Detta blev startpunkten för en total omstrukturering, ledd av Ivar Kryger av den starkt splittrade svenska tändsticksindustrin. En sammanslagning av aktiebolag Kalmar Mönsterås Tändsticksfabrik med en rad mindre tändsticksföretag i Sverige genomfördes i mars 1913 då aktiebolag Svenska Förenade Tändsticksfabriker grundades med Ivar Kryger som verkställande direktör. Under 1914 till 1916 förvärvade han också företag som tillverkade de maskiner som användes i tändstigsfabrikerna Sivet och Fornander, samt Arens Mekaniska Verkstad, och grundade 1916 aktiebolag Elektrolytiska i Trollhättan för att täcka råvarubehovet av kaliumklorat. Ett tydligt resultat av de rationaliseringar han initierade var att produktionen av tändstickor för den nya företagsgruppen steg från 98 000 kistor år 1914 till 143 000 för år 1915, för att 1916 vara uppe i 180 000 kistor per år. Han förvärvade under denna tid också de största tändsticksföretagen i Norge, Bryn och Halden, och i Finland, Björneborgs, Viborgs och Kekkola tändsticksfabrik. Genom en sammanslagning av aktiebolag Svenska Förenade Tändsticksfabriker med det vid den tiden största tändsticksföretaget i Sverige, Jönköpings och Vulcans Tändsticksfabriks AB, som har redan i december 1912 med Bernd Hay som chef hade uppvaktat men som då tackat nej, grundade Kryger 1917 med stöd av Handelsbanken, Skandinaviska Kreditaktiebolaget och Emissionsbolaget det nya bolaget Svenska Tänstix Aktiebolaget STAB. Av bolagets samtliga aktier, 450 000 aktier, innehade Kryger personligen 223 000 aktier och Kryger och 12 AB 60 000 aktier. Vid den tidpunkten sysselsatte den svenska tändsticksindustrin i tillverkningsledet cirka 9 000 personer. Företaget kom att omfatta hela den svenska tändsticksindustrin från råvara till färdig produkt. Ett företag i Finland, Syrus 12 OY, som köpte in aspvirke för tändsticksindustrin från Finland och Ryssland och ombesörjde transporterna med egna fartyg och promar, förvärvades under 1919. Ivar Kryger genomförde också mycket omfattande rationaliseringar i produktion, administration, inköpsfunktioner och utvidgade försäljningsorganisationen med egna säljbolag i många europeiska länder. En modern storkoncern inom tändsticksindustrin var därmed för första gången grundad i Sverige med en struktur enligt dagens industrikoncerner. Man kunde nu ta upp konkurrensen på allvar med de stora tillverkarna utanför Skandinavien. Denna omvandling skedde således på mindre än fem år från 1912 till 1917 parallellt med en kraftig expansion av byggbolagets verksamhet under ledning av Paul Toll som med tiden kom att arbeta i de flesta länder runt Östersjön och en kort period även i Ryssland fram till 1916. Krygerkoncernens verksamhet kom därefter att under 1920-talet parallellt med tändstickstillverkningen att inriktas mot uppbyggnad av en kombinerad finans och industrikoncern med Svenska Tändsticksaktiebolaget som grund. Kapital anskaffades genom emission av aktier och så kallade Participating Debentures i STAB och i holdingbolaget Kryger och Toll AB. Med kapitalet förvärvades aktier i främst tändsticksföretag, svenska industriföretag och fastigheter men också i en rad företag och fastigheter i Europa. 1923 grundade Kryger tillsammans med företaget Lee Higginson och Company med säte i New York, holdingbolaget IMCO, International Match Corporation, med en koncentration mot tändstickstillverkningen i USA och länder utanför Europa. Omkring 1925 till 1926 tillverkade Krygers tänstigsföretag sammanlagt cirka 14 miljoner kistor per år med en ökande tillverkningsvolym för varje år. Systemet med Participating Debentures innebar att man utgav skuldebrev med utdelningsmöjlighet. I debenturen kombineras obligationens relativt sett högre säkerhet med aktiens möjlighet till del av uppkommen vinst. Räntan på en Participating debenture var till skillnad från räntan på en vanlig obligation skattefri och lockade både småsparare och stora investerare. Kryger hade övertalat ett stort antal banker att sälja debentures till sina kunder vilket gjorde att debenturen spreds snabbt över världen och sågs som en mycket god investering. 1929 hade värdet av STABs Participating Debenture-papper stigit till över 800% över sitt nominella värde. Under 1920-talets senare hälft började koncernen låna ut pengar till stater till en förmånlig ränta och med mycket långa amorteringstider, bland annat 75 miljoner dollar till Frankrike 1927 och 125 miljoner dollar till Tyskland 1929. Lånen var oftast förknippade med avtal om av monopol på tillverkning och eller distribution av tändstickor. De sammanlagda lånen från Krygerkoncernen till olika stater uppgick nominellt till som högst 387 miljoner dollar. Pengarna hade i sin tur lånats upp genom debenturen men också genom direkta egna lån, framförallt i amerikanska banker. Konstruktionen med monopolavtal gjorde att Kryger på kort tid blev marknadsdominerande på tändstickor i världen och kunde därmed också i allt högre grad börja styra prissättningen. Statslånen till länder i Europa bidrog starkt till att kapital från främst USA kom att svara för en stor del av uppbyggandet av Europa efter första världskriget. Lån som till betydande del aldrig betalades tillbaka genom utbrottet av andra världskriget. När tändstickskoncernen var som störst omfattade den 250 fabriker i 43 länder Monopol, eller monopolliknande förhållanden, rådde på 25 av dessa marknader. Detta motsvarade omkring 75 procent av hela världens dåvarande tändsticksproduktion. Aktiebolag Kryger och Toll hade också aktiemajoritet i flera stora svenska industriföretag, som LM Ericsson, SCA och Boliden. När Kryger på våren 1930 besökte USA blev han mottagen som en av världens ledande industri och finansmän. Han höll ett uppmärksammat föredrag hos organisationen Industrial Club of Chicago den 15 maj 1930 med titeln ”The transfer problem and its importance to the United States”, där han analyserade det världsekonomiska läget och bland annat betonade vikten av att kapital och varor måste kunna röra sig fritt över nationsgränserna. Han blev också inbjuden till USAs president Herbert Hoover i Vita huset för en diskussion i ämnet. I juni blev han promoverad till hedersdoktor vid universitetet i Syracuse med koppling till hans tid som ung chefsingenjör för byggnationer vid universitetet 1907. 1925 blev Kryger ledamot av Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin och var som sådan ledamot i avdelning 6 avdelningen för produktions och fabrikstekniska vetenskaper. Svensk Filmindustri Kryger var även majoritetsägare i Svensk Filmindustri, SF, som grundades 1919. Hans intresse för filmbranschen hade initierats av den kontakt han fick med Charles Magnusson som fick inrätta en biograf, biografen Röda Kvarn, på Biblioteksgatan i en fastighet som ägdes av Kryger. I egenskap av majoritetsägare i SF blev han ibland inbjuden att träffa dåtidens stora filmstjärnor. Ett av dessa tillfällen var när Mary Pickford och Douglas Fairbanks var inbjudna till Stockholm av SF vid midsommartid i juni 1924, då Ivar Kryger stod för en visningstur i Stockholms skärgård med hans motorjakt Loris. Delar av detta besök finns för evigt av SF i en sexminuters filmsekvens. På filmsekvensen från båtfärden besöks först Charles Magnussons sommarställe på Skarpe, norr om Vaxholm och i slutet av filmen hans egen ö Ängsholmen. I båten syns, förutom gästerna från Amerika, Ivar Kryger, Charles Magnusson och Greta Garbo samt några andra personer inom SF. Krygers fall En viss del av det stora aktieinnehavet användes som säkerhet för banklån. Börskraschen på Wall Street 1929 sammanföll med tillkännagivandet av Aktiebolag Kryger och Tolls dittills största emission på den amerikanska marknaden, som bland annat skulle gå till det stora lånet till Tyskland på 125 miljoner dollar. Ivar Kryger fick nu allt svårare att uppbringa kapital till sin verksamhet, men lyckades ändå uppfylla sina åtaganden. Det hela ledde dock till en likviditetskris som kulminerade i oktober 1931, då Kryger såg sig föranlåten att vända sig till riksbanken. Krygerkoncernens lån i olika banker i Sverige motsvarade vid den här tidpunkten mer än halva den dåvarande svenska valutareserven, vilket pressade ner värdet på den svenska kronan på den internationella finansmarknaden. Det var bland annat den amerikanske bankiren J.P. Morgan, den yngre, med företaget JP Morgan Company som hade krävt in ett lån på 55 miljoner dollar eftersom värden i Krygers aktiepapper ansågs ha sjunkit för mycket som var orsaken till krisen. Företaget Ericsson anses också ha spelat en stor roll för Krygers fall. Under 1930 hade han skaffat sig aktiemajoriteten i bolaget varefter han 1931 sålde aktierna till Ericssons huvudkonkurrent i USA International Telephone and Telegraph, ITT, för 11 miljoner dollar. I februari 1932 kom ITT till den uppfattningen att Kryger på ett bedrägligt sätt hade förskönat Ericssons ställning och krävde via svenska regeringen att köpet skulle återgå. Kryger fick dock en tidsfrist för återköpet till den 1 september 1932. Krygerkoncernen hamnade på grund av dessa med flera andra samverkande faktorer i en svår ekonomisk kris som hade sin egentliga grund i det tidigare sammanbrottet på den amerikanska aktiemarknaden i oktober 1929. Kursen på Kryger och Tolls Participating Debentures föll på New York-börsen från sin högsta notering i mars 1929 på över 46 dollar till 4,5 dollar i slutet av 1931. Den låga aktiekursen gjorde det omöjligt att emittera nya aktier och den utländska kapitaltillförseln upphörde. När de utländska bankerna på hösten 1931 började säga upp lånen till Kryger och Toll blev bolagets likviditetskris akut och i början av 1932 blev Kryger tvungen att genom stödköp av aktier i det egna företaget försöka motverka ytterligare BAS spekulationer på aktiemarknaderna. Slutet. Under februari 1932 vände sig Kryger än en gång till Sveriges Riksbank för att få kreditstöd och statsminister Carl Gustaf Ekman fick en avgörande roll. Med Riksbanken som garant gick de största svenska affärsbankerna med undantag av den Wallenberg-kontrollerade Stockholms Enskilda Bank, med på att bevilja de begärda krediterna. Villkoret för den nya krediten var dock att en fullständig genomlysning av Kryger och tols ekonomiska ställning kom till stånd. Riksbankens egen utredning hade visat att cirka 135 miljoner kronor saknades för att klara de betalningsanspråk som fanns på Krygerkoncernen under 1932. Ivar Kryger, som vid den tidpunkten befann sig i USA, blev hemkallad till Europa. Kryger hade lämnat Sverige för sista gången den 29 november 1931 för att efter några veckors vistelse i Paris och London fortsätta sin resa till New York den 12 december med SS Bremen från Cherbourg. Han återvände till Europa först i mars 1932 med båten Ile de France och vidare båttåg till Paris dit han anlände den 11 mars. Samma dag hade han en första överläggning i Paris med bland andra Christer Littorin, vice VD i Kryger och Toll och Oskar Rürbeck. Några dagar senare var det bestämt att de skulle sammanträffa i Berlin med riksbankschefen Ivar Roth. Ivar Krygers död Ivar Kryger hittades död den 12 mars 1932 i sin lägenhet på 5 Avenue Victor Emmanuel III, idag Avenue Franklin D. Roosevelt, i Paris. De personer som först kom in i lägenheten och kunde konstatera faktum var Karin Bökman, Krygers sekreterare, och Christer Litorin vice VD i Kryger och Toll, som sedan tillkallade polisen. Omständigheterna kring hans död har inte blivit helt klarlagda till största del beroende på bristerna i den franska polisens undersökning av lägenheten. Bredvid kroppen låg en 9 mm automatpistol. Polisen tillsammans med en behörig läkare drog slutsatsen att Kryger hade begått självmord någon gång mellan klockan 10.45 och 12.10 den 12 mars under den tidsrymd då krigers hushållerska, mademoiselle Barrault, var ute och handlade. På skrivbordet låg ett tjockt kuvert adresserat till Christer Litorin, innehållande tre andra kuvert adresserade till Littorin, Krygers syster Britta och Sune schele. Brevet till litorin, som var på engelska, hade följande lydelse. Citat. I have made such a mess of things that I believe this to be the most satisfactory solution for everybody concerned. Please take care of these two letters. Also see that two letters which were sent a couple of days ago by Yudal to me at five Avenue Victor Emmanuel are returned to Yudal. The letters were sent by Majestic. Goodbye now and thanks. Slut Zitat. Svensk översättning. Citat. Jag har hört till det så mycket nu att jag tror att det här blir den bästa lösningen för alla berörda parter. Vänligen ta hand om dessa två brev och ordna så att de två brev som skickades för ett par dagar sedan av Jordal till mig på 5 Aveny Victor Emanuel returneras till Jordal. Breven skickades med Majestic. Adjö och tack. Ivar Kryger. Slut citat. Begravningsplats. Ivar Kryger ligger begravd i familjegraven på Norra begravningsplatsen i Stockholm. Se artikeln om släkten Kryger. Efterföljande forskning omkring oklarheter och dödsorsak. Spekulationer kring om Kryger verkligen tog sitt liv har förekommit under flera decennier ända in på 2000-talet. Inga påtagliga bevis har dock framkommit som motsäger den officiella bilden att han begick självmord. Inga påtagliga bevis stödjer heller helt och fullt detta officiella antagande och detta faktum tillsammans med en lång rad oklarheter omkring de finansiella händelserna i denna allmänt turbulenta tid och de följande företagsavvecklingarna med mera har föranlett omfattande forskning och offentlig debatt av ett antal skribenter under flera decennier, i princip inlett av den kände författaren Sven Stolpes granskningar av händelserna kring såväl Ivar Kryger som brodern Torsten Krygers juridiska problem året efter, 1933, vilket han såg som ett justitiemord, avhandlat i böckerna en svensk Dreyfy-affär 1951 och Ivar Kryger mördad tillsammans med kriminalreporten Börje Hed 1955. <laughs> Kryger-koncernen 1929 till 1930 stod Kryger på toppen av sin karriär och koncernen vid denna tidpunkt har beräknats till att omfatta mer än 200 olika företag. Koncernens huvudkontor från 1928 var förlagt till Tändstickspalatset på Västra Trädgårdsgatan i Stockholm som uppfördes av Kryger och Toll Byggnads AB 1926–1928. Företaget Kryger och Toll Byggnads AB under ledning av Paul Toll ingick inte i holdingbolaget och Toll AB efter 1917. Ivar Kryger innehade dock en mindre aktiepost i byggbolaget via fastighetsbolaget Huvudstaden AB, som beställde sina bygg och renoveringsprojekt hos Kryger Byggnads AB. Ivar Krygers utlåning till länder i Europa efter första världskriget, med i huvudsak kapital från USA, med avsikten att skaffa sig kontroll över tändsticksindustrin genom monopol, blev omfattande och har uppgetts till som högst sammanlagt 387 miljoner US-dollar, vilket i 1998 års penningvärde skulle motsvara 35 miljarder dollar. Krygerkraschen Ivar Krygers död utlöste den så kallade Krygerkraschen. Många företag och privatpersoner hade investerat stora delar av sitt kapital i Krygers bolag som man under många år ansett vara utomordentligt säkra investeringar. Tillgångar som gick förlorade när aktiebolaget Kryger och Toll samt IMCO, det amerikanska dotterföretaget till STAB, förklarades i konkurs. Krygerimperiets fall Kombinerat med den internationella lågkonjunkturen som hade inletts ett par år tidigare med Wall Street Crushen i New York i USA den 29 oktober 1929, hade en förödande effekt på samhällsekonomin, inte minst i Sverige och många mindre svenska banker försattes i konkurs. Många av företagen i Krygerkoncernen levde dock vidare och övertogs av de banker som hade fordringar på Kryger. STAB rekonstruerades genom ett statligt lån som de kunde betala tillbaka inom ett par år. Kryger och Toll Byggnads AB bytte namn till Toll Byggnads AB för att få bort den negativa klang som namnet Kryger hade fått och fortsatte med sin byggnadsverksamhet med Paul Toll som verkställande direktör. I Sverige har stora delar av de så kallade Wallenberg, Handelsbank och Stenbeck-sfärerna sitt ursprung i Krygers företagsimperium. Sammanlagt 2,1 miljarder kronor investerades under koncernens tillvaro. Privatpersonen Privat var Ivar Kryger mycket tillbakadragen och höll sig långt borta från offentligheten han gav ytterst få intervjuer och undvek konsekvent alla pressfotografer. Hans ointresse för allmänt socialt umgänge, speciellt i offentliga sammanhang, är väl dokumenterat. Han föredrog att tillbringa sin fritid mellan de många arbetsmötena tillsammans med en mindre krets goda vänner som var väl insatta i koncernens verksamhet. Hans utomordentligt diskreta framtoning och stora generositet mot sin familj och närmaste vänner anser många vara karaktärsdrag som var typiska för privatpersonen Ivar Kryger. Innan Kryger hade grundat Svenska Aktiebolaget och fått ordning på företagskoncernen bodde han i en mindre våning i fastigheten på Strandvägen 7c. Han flyttade senare till Villagatan nummer 13, där han hade sin huvudsakliga bostad fram till sin bortgång. Men han bodde också under långa perioder i sin våning i Paris. Han hade även lägenheter i Berlin, New York och Warszawa. Han hade åtminstone två fritidsbostäder, Villa Ugglebo på Lilla Skuggan, Norra Djurgården, som han hyrde av hovförvaltningen från omkring 1919 och som han mest använde för representation samt ett fritidshus på Ängsholmen nordost om vinde vid Karnholmsfjärden i Stockholms skärgård. Ett av Ivar Krygers mer kända privata specialintressen var specialbyggda motorbåtar, ett intresse som han delade med sin bror Torsten Kryger, Och han ägde genom åren ett antal motorbåtar, bland andra salongsbåten Elsa, byggd 1906, expresskryssaren M.I. Loris 1913 och salongsjakten Tärnan 1925. Hans sista motorbåt var salongsracern Svalan, som byggdes på Lidingövarvet 1928 och är den av krigersbåtar som blivit mest känd. Svalan var ett unikt specialbygge av så kallad ettstegshydroplan typ, med fartresurser på över 50 knop. Tidens anda, med en snabb teknisk utveckling och Charles Lindbergs banbrytande ensamflygning över Atlanten 1927 med sitt flygplan Spirit of St. Louis, har angetts som en förklaring till Krygers intresse för allt snabbare båtar. Svalan drevs av en marinkonverterad flygplansmotor. Hemmahamnen för hans båtar efter 1919 var vid Villa Uglebo. Han tog aldrig körkort för bil utan hade en privatchaufför som körde hans bilar. Han körde heller aldrig sina båtar själv utan hade en besättning som körde och skötte om båtarna. Han läste mycket, hade ett välförsett bibliotek i både Stockholm, Paris och New York och hade också ett visst intresse av att investera i konst. Han var också en flitig amatörfotograf vilket framgår av Ingeborg Ebers bok om sin tid med Ivar Kryger. Ivars och Ingeborgs favoritplats under sommaren, när tid gavs, var på deras egen skärgårdsö Ängsholmen, dit han också ofta bjöd den närmaste vänkretsen och de personer som tillhörde den inre kretsen av chefer i Krygerkoncernen. Ivar Kryger var en av de första i Sverige som utnyttjade flyget för sina affärsresor inom Europa, när mindre propellerdrivna plan, som även kunde ta passagerare, blev tillgängliga där man tidigare varit hänvisad till tidsödande tåg och båtresor. Utmärkelser. Svenska utmärkelser. Konung den 5:s jubileumsminnestecken med anledning av 70-årsdagen 1928. Kommendör av första klassen av Vasaorden 10 december 1928. Kommendör av andra klassen av Vasaorden 6 juni 1923. Riddare av första klassen av Vasaorden 1918. Riddare av Nordstjärneorden 1921. Utländska utmärkelser. Storkorset av Rumänska kronorden, tidigast 1928 och senast 1931. Storofficer av Franska hederslegionen, tidigast 1928 och senast 1931. Storofficer av Lettiska tre tidigast 1928 och senast 1931. Andra klassen av Kinesiska gyllene skördens tidigast 1921 och senast 1925. Riddare av första klassen av Finlands Vita rosorden, tidigast 1918 och senast 1921. Film, TV och teaterpjäser om Ivar Kryger. Film och TV. The Match King. First National Pictures 1932, USA. Sicherheit Sundholtzen 1932, Tyskland. The Swedish Sphinx of Finance, Sinclair Lewis, cirka 1932. Panik. Svensk-internationell långfilm 1939, baserad på romaner av Gustav Eriksson. Citizen Kane, Orson Welles, 1941, delvis inspirerad av Ivar Krygers livsöde. Kryger, Svindlare, dokumentär av Hans Villius och Olle Häger, cirka 1970, Sveriges Television. Ivar Kryger, TV-serie av Lars Molin, 1998, Sveriges Television. 75 år sedan Ivar Kryger hittades död. Sveriges Television, Agenda, 11 mars 2007, Henrik Borgström. Teater. Krasch. Erik Lindorm, cirka 1930. Ivar Krygers Svindlande Affärer. Jan Bergqvist och Hans Bendrik, 1969, Stockholms stadsteater. Mordet på Ivar Kryger, Jan Gillberg, 2006. Du har lyssnat till Lexikon och mig Mikael Hallberg. Följ oss gärna på Twitter at lexikonpodd och på Facebook.com lexikonpodd. Ett nytt avsnitt av Lexikon kommer varje torsdag.